Den dag då FN skapar en lag om tidsresors sanktionerande och denna lag för världen har vunnit lagarkraft. Då lär den första tidsresenären poppa upp så fort att det blir generande. För dittills får man inte röra den tid vi haft. När FN säger att från ett visst datum får framtiden revideras, kommer omedelbart den första tidsresande mannen, eller kvinnan. Oavsett vilken tid i framtiden som är deras, men man får aldrig resa till tiden dessförinnan.